Så vi ska börja med att läsa från predikotexten Daniel kapitel 10. Som ni hittar på sidan 686. Så Daniel kapitel 10. Så vi läser från vers 1 och framåt. I den persiske kungen Koresh tredje regeringsår fick Daniel, som också kallas Belteshassar, en uppenbarelse. Uppenbarelsen är sann och gäller stor vedermöda. Han gav akt på ordet och fick insikt om synen. Vid den tiden hade jag, Daniel, gått och sörjt i 3 veckors tid. Jag åt inga läckerheter, kött och vin kom inte i min mun, och jag smorde mig inte med olja förrän de 3 veckorna hade gått. På den 24:e dagen i första månaden var jag vid stranden av den stora floden Tigris. När jag såg upp fick jag se en man stå där klädd i linnekläder. Han hade ett bälte av guld från Ufas runt midjan. Hans kropp var som av krosolit, hans ansikte som en blixt, hans ögon som eldslågor och hans armar och ben som glänsande koppar. Ljudet av hans ord var som ett väldigt dån. Jag, Daniel, var den enda som såg synen. Männen som var med mig såg den inte, men det greps av stark skräck så att det flydde och gömde sig. Jag blev ensam kvar, och när jag såg den mäktiga synen försvann all min kraft. Färgen vek från mitt ansikte så att jag blev likblek, och jag hade ingen kraft kvar. Då hörde jag ljudet av hans ord, och när jag hörde det föll jag bedrövad ner med ansiktet mot jorden. Då rörde en hand vid mig och hjälpte mig upp på mina darrande knän och händer. Sedan sade han till mig: Daniel, du högt älskade man, ge akt på det ord som jag talar till dig och res dig upp på fötterna, för jag har nu blivit sänd till dig. När han sade detta till mig reste jag mig bävande upp. Han sade till mig: var inte rädd, Daniel. Redan från första dagen när du vände ditt hjärta till att förstå och ödmjuka dig inför din Gud har dina ord varit hörda, och jag har nu kommit på grund av dina ord. Försten över Persiens rike stod emot mig under 21 dagar. Då kom Mikael, en av de förnämsta förstarna, till min hjälp, och jag blev kvar där hos Persiens kungar. Men nu har jag kommit för att undervisa dig om vad som ska hända ditt folk i kommande dagar, för synen syftar på framtiden. Medan han talade så till mig böjde jag mitt ansikte mot jorden och var stum. Och se, han som var lik en människoson rörde vid mina läppar. Då öppnade jag min mun och sade till honom som stod framför mig: min Herre, på grund av synen har jag gripits av stark ångest och har ingen kraft kvar. Och hur skulle en sådan som jag, min Herres tjänare, kunna tala med en sådan som min Herre? Jag har ingen kraft kvar i mig och kan inte andas längre. Han som såg ut som en människa rörde då vid mig igen och styrkte mig. Han sade: var inte rädd, du högt älskade man. Frid vare med dig, var stark, jag var stark. När han talade med mig kände jag mig styrkt och sade: tala, min Herre, för du har styrkt mig. Då sade han: förstår du varför jag har kommit till dig? Men jag måste strax vända tillbaka för att kämpa mot försten över Persien. Och när jag drar bort från honom kommer försten över Grekland. Men jag vill berätta för dig vad som är skrivet i sanningens bok. Ingen enda hjälper mig mot dessa utom Mikael, er förste. Amen. Let us pray together. Låt oss be tillsammans. Father, we desire to worship and glorify your holy name. Fader, vi verkligen önskar att tillbe och upphöja ditt heliga namn.
would the reading and preaching of your word glorify your name. Vi ber att läsningen och predikandet av ditt ord skulle förhärliga ditt namn. In Jesus' name, amen. I Jesu namn, amen. So, Daniel chapter 10 is the beginning of the final section in Daniel's book. Så Daniel kapitel 10 är slutet på den slutliga delen i Daniels bok. It's the fourth and the final vision given to Daniel by the Lord. Så det är den fjärde och sista visionen som Daniel får av Herren. And verse 1 tells us that this word was revealed to Daniel in the third year of Cyrus, the king of Persia. Vers 1 berättar för att det här ordet uppenbarades för Daniel i den persiske kungen Koresh tredje regeringsår. Cyrus was the Medo-Persian king who defeated Babylon. Koresh var den persisk-mediske kungen som besegrade Babylon. And under whom Daniel now ruled as a high-ranking government official. Och under honom så tjänar nu Daniel som en högt uppsatt ämbetsman. When this takes place, när detta äger rum, the third year of Cyrus was approximately 536 BC. Koresh tredje regeringsår var ungefär 536 före Kristus. This would make the events of this fourth and final vision happen around the time of the lion's den incident in Daniel. Och detta skulle göra att den här incidenten ägde rum ungefär när Daniel kastades i lejongropen, ungefär runt den tiden. And perhaps even more significantly, och kanske ännu mer betydelsefullt, it's only 2 years after Cyrus had granted the Jewish people to return to their land. det är bara 2 år efter att Koresh hade gett judarna tillåtelse att återvända till deras löftesland. As we keep reading in verse 1, och när vi fortsätter att läsa i vers 1, we hear that the word was true and it was a great conflict. Så hör vi att uppenbarelsen är sann och gäller stor vedermöda. And he understood the word and had understanding of the vision. Och han gav akt på orden och fick insikt om synen. This is the first occurrence of what becomes a repeated theme throughout the chapter. Och detta är den första händelsen som blir ett repeterat mönster genom kapitlet. A true, completely true, and totally true. Ett sant och fullt ut sant. Word and vision of great conflict is given by God for Daniel's understanding. Ord om en konflikt och en stor konflikt eller vedermöda som givs från Gud till Daniel för att han ska få förståelse. Which brings us to the driving force of the text. Som för oss till drivkraften för denna text. Daniel wants to give us insight into the spiritual war being waged. Daniel vill att vi ska få förståelse för det här andliga kriget som pågår. Where a sovereign and ultimately victorious God där en suverän och ultimat slutgiltigt segrande kung Gud brings comfort and understanding to a praying people. Ger tröst och förståelse till ett bedjande folk. I'll say that again. Jag säger det en gång till. Daniel wants to give us insight into the spiritual war being waged. Daniel vill att vi ska få insikt kring det andliga kriget som pågår. Where a sovereign and ultimately victorious God brings comfort and understanding to a praying people. Där en suverän och slutgiltigt segrande Gud ger tröst och förståelse till ett bedjande folk. Our text is going to speak of these truths in 3 different pairs. Vår text kommer tala om de här sanningarna i 3 olika par. First, mourning and fear in verses 2 through 9. Så för det första sorg och fruktan i vers 2 till 9. Second, prayer and war in verses 10 to 14. Och för det andra bön och krig i vers 10 till 14. And third, comfort and understanding in verses 15 to 21. Och för det tredje tröst och förståelse i vers 15 till 21. So we'll begin with our first point. Mourning and fear. Så vi börjar med vår första poäng, sorg och fruktan. Verse 2 begins by saying, in those days I, Daniel, was mourning for 3 weeks. Vers 2 börjar med att säga, vid den tiden hade jag, Daniel, gått och sörjt i 3 veckors tid. Daniel's mourning for 3 weeks shows a clear humility and brokenheartedness before the Lord.
Daniels sorg här under 3 veckors tiden visar på hans tydliga ödmjukhet och han hade ett brutet hjärta inför Herren. Here he was, now an elderly man. Här så var han nu en gammal man. And he was fasting from all kinds of finer foods and delicacies. Och han fastade från alla typer av finare mat och delikatesser. And even withholding the ritual daily anointing that would have been common practice among Jews. Och han till och med undanhöll sig den rituella smörjelsen som var den dagliga mönstret som judarna brukade följa. And all the while crying out to God in mourning. Och under den här tiden så ropade han ut till Gud i sorg. Later in the text in verse 12, senare i texten i vers 12, we learn that Daniel was humbly setting his heart specifically to understand God's plan for the people Israel. Så lär vi oss hur Daniel ödmjukt vände sitt hjärta till att få förståelse för Guds plan för Israel. But why was Daniel fasting, mourning, and humbly praying for understanding? Men varför fastade, sörjde och ödmjukt bad Daniel för förståelse? As I mentioned earlier, som jag nämnde tidigare, the Jewish people had returned to their land under the order of Cyrus. Det judiska folket hade återvänt till deras land under Koresh beslut. Yeah, and this is described for us in the book of Ezra. Vi kan läsa om detta i Esra bok. They had begun the reconstruction of the temple. De hade börjat återuppbyggandet av templet. Only to be resisted. Men hade mött motstånd. And construction ceased very shortly after they began. Och återuppbyggandet upphörde ganska kort efter att de hade börjat. It would require the prophetic corrections and encouragement of Zechariah and Haggai to move the construction toward its completion. Och det krävdes den profetiska förmaningen från Zakaria och Haggai för att få igång byggandet igen så att det kunde slutföras. And at the time when this took place, there would have been a deep sadness and discouragement for the people of Israel. Och under tiden när detta ägde rum så måste det ha varit en djup tid där man verkligen var ledsna och sörjde och var missmodiga för Israel. And the same sadness would have been present for Daniel. Och den här samma sorgen skulle vara närvarande för Daniel. Perhaps Daniel had heard that the returnees were not rebuilding the temple. Kanske Daniel hade hört att de som hade återvänt inte återuppbyggde templet. And so was his deep grief for Jerusalem and God's people. Och hans djupa sorg då var för Jerusalem och Guds folk. He longed to see true worship of the one true God restored. Han längtade efter att se sann tillbedjan till den enda sanne Guden återupprättad. And he wanted to see the people walking in obedience. Och han ville verkligen se att folket skulle fortsätta att vandra i ödmjukhet, i lydnad. And so he mourned and he cried out to God in humility. Så han sörjde och han ropade ut till Gud i ödmjukhet. In the midst of Daniel's mourning and praying, när Daniel höll på och sörjde och bad, on the 21st day of his humble seeking of the Lord, på den 21:e dagen när han ödmjukt sökte Herren, he saw a terrifying vision. så såg han en fruktansvärd vision. Verse 6 describes the figure in this vision. Vers 6 beskriver den här personen i visionen. It says his body was like beryl. Det står att hans kropp var som av krysolit. His face was like the appearance of lightning. Hans ansikte som en blixt. His eyes like flaming torches. Hans ögon som eldslågor. His arms and legs like the gleam of burnished bronze. Och hans armar och ben som glänsande koppar. The sound of his words like the sound of a multitude. Och ljudet av hans ord var som ett väldigt dån, på engelskan som ljudet av en stor skara. Can you even imagine? Kan du tänka dig det här? Here Daniel, likely already tired and exhausted from 3 weeks of mourning and fasting. Och här inför Daniel som troligen var både trött och utmattad efter 3 veckor av fastande och sorg. And this divine being appears before him with a face like lightning. Och den här gudomliga varelsen kommer inför honom ett ansikte som blixtrar. His eyes were like flaming torches. Hans ögon som eldslågor. And on top of that, Ovanpå allt detta can we even imagine
of hearing the terror of from the voice of the mouth of one man, the voice of a multitude comes out. Och kan vi någonsin ens tänka oss den fruktan av att höra den här gudomliga varelsen tala, alltså som ljuset av en väldig skara. And yet verse 7 tells us that the men who were with Daniel could not see this vision. Och which verse is it? Vers 7 så står det att de här männen som var med Daniel, att de inte klarar av att se denna vision. Daniel alone could see it. Bara Daniel kunde se den. Nonetheless, in some way they clearly experienced the terrifying nature of what was taking place. Men på något sätt så erför de den här fruktansvärda visionen. Verse 7 says that a great trembling fell upon them and they fled to hide themselves. Och vers 7 säger att de greps av stark skräck så att de flydde och gömde sig. So terrifying was what they experienced that they fled. Så skräckinjagande var vad de fick erfara så att de flydde. Leaving Daniel alone on the bank of the river. De lämnade Daniel själv där vid stranden till floden. Daniel too was greatly impacted. Och Daniel också blev väldigt påverkad. With verse 8 and 9 going on to say, där vers 8 och 9 fortsätter att säga: So I was left alone and saw this great vision. Så jag blev ensam kvar och när jag såg den mäktiga synen And no strength was left in me. försvann all min kraft. My radiant appearance was fearfully changed. Färgen från mitt ansikte försvann. And I retained no strength. Så att jag blev likblek och jag hade ingen kraft kvar. Daniel was rendered strengthless. Daniel, han gjorde så att han inte hade någon kraft kvar. Falling on his face at the sound of the words that were spoken. Han föll ner på sitt ansikte till ljudet av orden som talades. As readers, we're understandably left with some significant questions. Och som läsare så lämnas vi kvar med stora frågor. Which brings us to our second point. Vilket för oss till våran andra poäng, bön och krig. The questions that we're left asking. Och frågorna som vi har lämnats kvar som vi vill ha svar på. Who is this gleaming figure? Vem är den här skinande figuren? What was he doing? Vad gjorde han? And why has he appeared to Daniel? Och varför han uppenbarats för Daniel? Let's look at verses 10 and 11. Låt oss kolla på vers 10 och 11. And behold, You can continue. a hand touched me and set me trembling on my hands and knees. Då rörde en hand vid mig och hjälpte mig upp på mina darrande knän och händer. And he said to me, O Daniel, man greatly loved. Sedan sade han till mig: Daniel, du högt älskade man. Understand the words that I speak to you. Ge akt på de ord som jag talar till dig. And stand upright, for now I have been sent to you. Och res dig upp på fötterna, för jag har nu blivit sänd till dig. So our first question. Så vår första fråga, vem? Our text tells us in verse 11 that this figure has been sent. Vår text säger till oss i vers 11 att den här figuren, den här personen har blivit utskickad. It's a safe assumption that this man has been sent by God to Daniel. Så vi kan med rätta dra slutsatsen att den här mannen har blivit skickad från Gud till Daniel. And based on the encounter that follows, it seems that this was an unnamed angel of the Lord. Och baserat på vad som följer efteråt så verkar det som om detta var en namnlös ängel som hade blivit utskickad av Herren. Suggestions that this might be more than an angel of the Lord fall short. Förslag på att detta skulle vara mer än en Herrens ängel, det kommer till korta. As this figure goes on to describe how he was withstood for the duration of 21 days. Och detta eftersom den här figuren stods emot under 21 dagar. He was withstood for 21 days by the kingdom of Persia. Så han stods emot under 21 dagar av fursten över Persiens rike. And he needed assistance from Michael, another angel, to help him. Och han behövde hjälp från Mikael, en annan ängel, för att hjälpa honom. Since he needed assistance from another angel, och eftersom han behövde hjälp från en annan ängel, suggestions that he might be more than an angel himself are unconvincing. Det gör att förslag på att han vore mer än en ängel inte är så övertygande. To our next question. What was this figure doing? Om vi går till vår nästa fråga, vad gör den här figuren? It seems that upon being sent, this angelic bearer of the message to Daniel was delayed. Och det verkar som när den här
ängeln sändes med ett budskap till Daniel att han blev försenad, förhindrad. We know that God immediately dispatched this messenger, as verse 12 tells us. Och vi vet att Gud omedelbart med en gång skickade ut den här budbäraren som vers 12 säger till oss. Verse 12 says that from the first day that Daniel set his heart to understand. Vers 12 säger att från första dagen Daniel vände sitt hjärta till att förstå. And yet the angel didn't arrive to deliver this understanding until 3 weeks later. Men ängeln kom inte för att uppenbara den här förståelsen förrän 3 veckor senare. In verse 13, the angel tells Daniel, Och i vers 13 så säger ängeln till Daniel: the prince of the kingdom of Persia withstood me 21 days. Fursten över Persiens rike stod emot mig under 21 dagar. But Michael, one of the chief princes, came to help me. Då kom Mikael, en av de främsta furstarna, till min hjälp. For I was left there with the kings of Persia. Och jag blev kvar där hos Persiens kungar. What is going on here? Vad är det som pågår här? Most theologians and scholars agree De flesta teologer och lärda, de kommer överens that the language that's used in verse 13, specifically the prince of Persia, the kingdom of Persia, and Michael. Speciellt när det gäller språket som används i vers 13. Fursten över Persien, Mikael, en av huvudfurstarna och kungarna över Persien. That each of these terms refer to angelic forces. Att alla av de här termerna har att göra med änglamakter. Both those that serve the Lord like Michael, Både de som tjänar Herren såsom Mikael, and fallen angels or demons, och fallna änglar eller demoner. presiding over kings of the earth, over the kingdoms of the earth, like the prince of Persia. Som utövar makt över jordens riken, som över Persiens första. And it was fighting this demonic power, the prince of Persia, Och det var för att strida mot denna demoniska makt, Persiens prins. that the messenger angel was apparently withheld for 21 days. På grund av detta så verkar det som att den här ängeln, den här budbäraren, blev fördröjd 21 dagar. This is a lot for many of us to take in. Och detta är väldigt mycket för många av oss att ta till oss. Here we have a rare glimpse into a different kind of warfare taking place in the heavenly realms. Här så har vi en ovanlig inblick kring den himmelska striden som pågår i den andliga världen. A spiritual battle that is being waged by angelic forces. Ett andligt krig som förs av änglamakter. The angelic forces of the one true God Änglamakter å ena sidan på den enda sanne Gudens sida. against the angelic forces of the ruler of this world. Mot änglamakter på denna världens första Satans sida. But why? Men varför? What has motivated the sending of this messenger? Vad är det som har motiverat att den här ängeln har blivit utsänd med ett budskap? Fighting battles along the way for 21 days. Han har stridit slag under 21 dagar på vägen dit. And the text is clear on this too. Och texten är tydlig när det gäller detta också. The last phrase of verse 12 says it clearly. Den sista frasen i vers 12 säger detta tydligt. The angel speaking says, I have come because of your words. Ängeln som talar säger: jag har nu kommit på grund av dina ord. God has heard the prayers of Daniel. Gud har hört Daniels böner. He has seen the purity of his heart Han har sett hans hjärtas renhet. and the humility of his fasting and mourning. Han har sett ödmjukheten i hans fastande och hur han har sörjt. And he has responded. Och han har svarat. He did it immediately, Han gjorde det med en gång, without delay. utan att vänta. From the first day that you set your heart to understand. Från den första dagen när du vände ditt hjärta till att förstå. This angel has been sent by the Almighty God, Den här ängeln har sänts av allsmäktig Gud. battling against the demonic forces of the enemy, Han strider mot de demoniska makterna, mot fienden. so that Daniel could have comfort and understanding. Så att Daniel kunde ha tröst och förstå.
This actually isn't so distant to us as New Testament believers. Och detta är inte så avlägset för oss som troende under Nya testamentet. As Cornelia read the words of Ephesians 6 earlier. Som Cornelia läste i Efesierbrevet 6 tidigare. We know that the battle that is fought is not one against flesh and blood. Vi vet att den strid som pågår är inte mot kött och blod. But it is one against rulers. Utan mot förstarna. Against authorities. Mot makterna. Against cosmic powers over this present darkness. Mot världshärskarna. And against spiritual forces of evil in the heavenly places. Här i mörkret och mot ondskans andemakter i himlarymderna. And the following command of this text is to put on the whole armor of God. Och den följande befallningen här är att ta på hela Guds vapenrustning. To stand firm. Att stå emot. And to pray. Och att be. To pray. Att be. We see clearly. Vi ser tydligt how God, the sovereign king, hur Gud, den suveräne kungen, actually chooses i själva verket väljer to both honor and then use the prayers of Daniel to accomplish his purposes. att både hedra och att använda Daniels böner för att utföra sina syften. He responds immediately to Daniel's petitions. Han svarar omedelbart till Daniels böner. And then a 21-day spiritual battle is fought to see those prayers accomplished. Och sen så sker en 21 dagar lång strid för att se dessa böner bli besvarade. This is war. Detta är krig. When I read this text, I find myself convicted of how trivially I treat prayer. När jag läser denna text så känner jag mig själv överbevisad över hur ytligt jag behandlar bön. There are times when I treat prayer with a casualness. Det finns tider då jag behandlar bön med slentrian. A casualness that's incongruent with the cosmic war being waged against the spiritual forces of evil. En slentrian som inte stämmer överens med det kosmiska krig som utkämpas mot andemakterna. John Piper famously says of prayer. John Piper har berömt sagt om bön. Prayer is a wartime walkie-talkie. Bön är som en walkie-talkie för krig. It's not a domestic intercom for ringing up the butler. Det är inte en lokal telefon för att kalla på betjänten. For ringing up the butler to change the thermostat. För att ändra värmetermostaten. It is a wartime walkie-talkie to call in the firepower. Det är en walkie-talkie för krig, för att be om flygunderstöd. Because the enemy is greater than we are. För fienden är större än vi är. How are we praying? Hur ber vi? Are we treating God as a butler that we ring up on the intercom to give us what we want? Behandlar vi Gud eller som en betjänt som vi ringer på interntelefonen för att komma upp och göra vad vi vill? Or are we praying with a fervency? Eller ber vi med iver? That our powerful king att vår mäktige kung will establish his kingdom here on earth as it is in heaven. Ska etablera sitt rike så som i himlen, så och på jorden. Through prayer we have been given a direct line of access to the general. Genom bön så har vi blivit given en direkt kontakt med tillträde till generalen. Who is the king of the universe. Som är universums kung. In an ongoing spiritual war. Och detta mitt i ett andligt krig. And the New Testament tells us that it is ours to stand firm in prayer. Och Nya testamentet säger oss att det är vår uppgift att stå emot i bön. And friends, this is not a war towards some uncertain end. Och kära vänner, detta är inte ett krig mot ett osäkert slut. The end is certain. Slutet är säkert. And it is the certain and final victory of our King Jesus. Och det är den säkra och slutgiltiga segern som vår Herre Jesus Kristus vinner. What will we do with this access that we have been given to God? Vad gör vi med det här tillträdet som vi har, direkt kontakten till Gud? As we sit here today, när vi sitter här idag,
war is being waged. så pågår ett krig. The Russian military continues to attack cities across Ukraine. Den ryska militären fortsätter att attackera städer runt om i Ukraina. Ukrainians are made victims of a war that they did not choose. Ukrainare har blivit offer för ett krig som de själva inte har valt. Homes are destroyed. Hem förstörs. Families separated. Familjer separeras. And lives taken. Och liv släcks. Like Daniel, mourning over his people. Precis som Daniel sörjde över sitt folk. We too mourn with the people of Ukraine. Så sörjer också vi med Ukrainas folk. Such reckless evil is an offense against a holy God. En sådan hänsynslös ondska är ett brott mot vår helige Gud. And it is an offense against the image of God in fellow man. Och det är också ett brott emot att människan har blivit skapad till Guds avbild. And we rightly cry out. Och med rätta så ropar vi ut. How long, oh God? Hur länge, Gud? We know that this is not just a war against flesh and blood. Vi vet att detta inte bara är ett krig mot kött och blod. Spiritual powers, Mot both andliga- those of the Lord and those of the enemy. Mot andliga makter, både mot Herren och mot fienden. They're waging a spiritual war in the midst of this worldly conflict. De för ett andligt krig mitt i denna världsliga konflikt. And what is our role to play? Vad har vi då för någon roll att spela i allt detta? We pray Vi ber boldly, frimodigt, confidently, med tillförsikt. for peace and protection. Vi ber om fred och om beskydd. We pray for an end to violence. Vi ber om ett slut på våld och död. And we pray for strengthening for believers. Och vi ber om andlig styrka för troende. And we pray for the salvation of those who don't know Christ. Och vi ber om frälsning för dem som inte känner Kristus. Both Ukrainians and Russians. Både ukrainare och ryssar. And friends, as we pray, Och vänner, när vi ber we trust the sovereignty of our God. så litar vi på Guds suveränitet. Brings us to our last point. Detta för oss till vår sista poäng. Comfort and understanding. Tröst och förståelse. The last 7 verses of our chapter continue to reiterate a theme. De sista 7 verserna i vårt kapitel, de fortsätter att upprepa ett tema. God, through this angel, brings comfort and understanding to Daniel. Gud genom denna ängel ger tröst och förståelse för Daniel. Each time so far that Daniel, his weakness has been apparent. Så varje gång än så länge så har Daniels svaghet blivit uppenbar. The angel's response has been to strengthen and comfort Daniel. Och ängelns svar har varit att styrka och trösta Daniel. Offering both words of comfort. Han har både gett ord av tröst. Fear not. Var inte rädd. And a physical touch that brings strength. Och han har fysiskt rört vid honom för att ge honom styrka. In response to the angel's declarations in verses 11 through 14. Och i gensvar till ängelns försäkran i vers 11 till 14. Verses 15 to 17 give us a picture of a further weakened Daniel. Så ger oss vers 15 till 17 en bild av Daniel som är ännu svagare. He had his face turned toward the ground. Han hade sitt ansikte vänt ner mot marken. He was unable to speak. Han kunde inte tala. He had no strength. Han hade ingen styrka. And he said that no breath was left in him. Och det står att han hade ingen luft, så han kunde inte andas. All because of what he calls the vision pains that he had experienced. Och allt på grund av synen, att han hade gripits av stark ångest. And the angel's response? Och ängelns svar? Twice in close succession. 2 gånger i nära följd. Both in verse 16 and then again in verse 18. Både i vers 16 och igen i vers 18. The angel reaches down to touch and strengthen Daniel. Så böjer sig ängeln ner för att röra vid och styrka Daniel. Once again delivering the words of comfort in verse 19. Och än en gång så ger han honom ord av tröst i vers 19.
O man greatly loved. Du högt älskade. Fear not, and peace be with you. Var inte rädd, du högt älskade man. Frid vare med dig. Be strong and of good courage. Var stark, jag var stark. This comfort extended to Daniel in his weakness by the angel Den här tröst som ängeln gav till Daniel i sin svaghet is in perfect harmony with the God of comfort that we see displayed in the whole counsel of God's word. Denna tröst är i perfekt harmoni med tröstens Gud som vi ser genom hela Guds ords fulla rådslut. 2 Corinthians 1:3 tells us in praise of God. Andra Korinthierbrevet 1, vers 3 talar i tillbedjan av Gud. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. Välsignade vår Herre Jesu Kristi Gud. The Father of mercies and God of all comfort. Och far, barmhärtighetens far och all trösts Gud. Who comforts us in all our affliction. Som tröstar oss i alla våra svårigheter. Friends, God is the God of all comfort. Vänner, vår Gud är en all tröst Gud. He was a comfort to Israel when he rescued them from captivity in Egypt. Han var en tröst för Israel när han räddade dem ut ur slaveriet i Egypten. He was a comfort to his people when they rebelled and he offered them the law as a guide. Han var en tröst för sitt folk när de gjorde uppror mot honom och han gav dem lagen som en ledsagare. He was their comfort as he provided rulers and judges to again and again rescue the people from their unfaithfulness. Och han var deras tröst när han försåg dem med regenter och domare som igen och igen räddade dem från deras otrohet. In Daniel's time, he was the people's comfort as he did not abandon them. Under Daniels tid så var han folkets tröst när han inte övergav dem. Even while they were in exile, but offered a way for them to return to their home. Till och med när de var i fångenskap så erbjöd han ett sätt så att de kunde återvända till sina hem. But most of all, Men mest av allt, he is our comfort in and through the good news of the gospel. Han är vår tröst genom de goda nyheterna, evangeliet. The greatest comfort. Den största trösten. That we who were once dead in our sins Att vi som en gång var döda i våra synder. have been made alive together with Christ. Att vi har blivit levande gjorda tillsammans med Kristus. And we will reign with him forever. Och att vi kommer regera med honom för evigt. This chapter closes with the reiteration of the angel's purpose. Det här kapitlet avslutas med återupprepandet från ängeln. Which is to bring understanding and a reminder about war. Detta syfte är att ge förståelse och en påminnelse om krig. In verse 20, the angel asks a question to which he's already given an answer. I vers 20 så frågar ängeln en fråga som han redan gett svaret på. Almost as if as a reminder to Daniel. Nästan som en påminnelse för Daniel. He says in verse 20, "Do you know why I have come to you?" Han säger i vers 20, förstår du varför jag har kommit till dig? And the answer we find back in verses 12 and 14. Och svaret hittar vi tillbaka i vers 12 och 14. He has come because of Daniel's words. Han har kommit på grund av Daniels ord. And to make Daniel understand what is to happen to his people in the latter days. Och för att lära Daniel vad som ska hända hans folk i de kommande dagarna. As Daniel cried out for understanding, God was faithful to deliver it. När Daniel ropade ut för att få förståelse så var Gud trofast att ge honom denna förståelse. In the angel's message to come in chapters 11 and 12, Och ängelns budskap som kommer komma i kapitel 11 och 12, we will see more of the details of the understanding that God gave to Daniel. så kommer vi se mer i detalj den förståelse som Gud gav till Daniel. And through him to the whole people of Israel. Och genom honom till hela Israels folk. Today, God has been faithful also to deliver understanding to us. Också idag har Gud varit trofast att ge oss förståelse för hela hans folk. 2 Peter 1:3 says, I andra Petrus 1, vers 3 så står det: His divine power has granted to us all things that pertain to life
and godliness. Hans gudomliga makt har skänkt oss allt vi behöver för liv och gudsfruktan. Through the knowledge of him who called us to his own glory and excellence. Genom kunskapen om honom som har kallat oss med sin härlighet och godhet. Now this certainly does not mean that God gives us knowledge of all things. Och detta betyder verkligen inte att Gud ger oss kunskap om allt. Like God gave Daniel understanding only in so much as he needed to understand for the sake of life and godliness. Precis som Gud gav Daniel förståelse bara så mycket som han behövde, på samma sätt så att han ger oss kunskap om allt vi behöver för liv och gudsfruktan. God also grants to us all things that pertain to life and godliness. Så Gud ger också oss allt vi behöver för liv och gudsfruktan. Through the knowledge of him which we have received through the word. Genom kunskapen om honom som vi har tagit emot genom ordet. Through his word and by his Holy Spirit. Genom hans ord och genom hans ande. God has given us the understanding that we need. Så Gud gett oss den förståelse som vi behöver. With regard to life and godliness. När det gäller liv och gudsfruktan. To love and serve and faithfully follow him. Att älska, tjäna och troget följa honom. Lastly, we are reminded, the angel reminded Daniel of the battles that are being waged and the battles that he returns to continue fighting after he leaves Daniel. Så slutligen så påminner ängeln Daniel om striderna som just nu förs och om de strider som han återvänder för att strida efter att han har lämnat Daniel. In verses 20 to 21, the angel tells Daniel. I vers 20-21 så säger ängeln till Daniel: Now I will return to fight against the prince of Persia. Men jag måste strax vända tillbaka för att kämpa mot fursten över Persien. And when I go out, behold, the prince of Greece will come. Och när jag drar bort från honom kommer fursten över Grekland. Daniel is reminded that life is a spiritual war against spiritual powers. Daniel han påminns om att livet är ett andligt krig gentemot andliga andemakter. The kingdom of Persia would give way to the kingdom of Greece. Fursten över Persien skulle ge vika för fursten över Grekland. Nations would rise and fall. Nationer ska resa sig och falla. Wars in the heavenly realms will be waged of which mankind will never know this side of eternity. Krig i den himmelska världen kommer att utspela sig som vi människor inte kommer veta om på den här sidan av evigheten. But in all, men i allt, the God of comfort and sovereign understanding reigns. Så Gud som är all tröst Gud och som ger suverän förståelse, han regerar. In the same way, we as followers of Jesus see a spiritual war. På samma sätt så vi som är efterföljare till Jesus, vi ser ett andligt krig. We too have an adversary, the devil, who prowls around like a roaring lion, seeking someone to devour. Också vi har en fiende, djävulen, som går omkring som ett rytande lejon och söker efter någon att sluka. And his weapons are sin and death. Och hans vapen är synd och död. And our world is very much held captive. Och vår värld är mycket under fångenskap under honom. And friends, och vänner, such were some of us. Sådana var en del av oss. But men Christ and Christ alone is powerful to rescue us from the clutches of sin and death. Men Kristus och Kristus alena är mäktig att rädda oss från syndens grepp och döden. Christ and Christ alone is victorious where we could not be. Kristus och Kristus alena är segrande där vi inte kunde vara det. And Christ alone has vanquished the enemies of sin and death. Och Kristus alena har besegrat syndens fiender och döden. Through his work on the cross and through his resurrection from the grave. Genom hans verk på korset och hans uppståndelse från graven. 1 Corinthians 15 proclaims the victorious message of the gospel.
Första Korinthierbrevet 15, vers 55-57 förkunnar evangeliets segerrika budskap. That in Christ death is swallowed up in victory. Att i Kristus döden har blivit besegrat. O death, where is your victory? Du död, vad är din seger? O death, where is your sting? Du död, vad är din udd? The sting of death is sin. Dödens udd är synden. And the power of sin is the law. Och syndens makt kommer av lagen. But thanks be to God. Men Gud vare tack. Who gives us victory through our Lord Jesus Christ. Som ger oss segern genom vår Herre Jesus Kristus. In Christ we share in the victory that he has won. I Kristus så har vi del i den seger som han har vunnit. Sin is defeated. Synden är besegrad. Death is no more. Döden finns inte längre. For you, believer. För dig som troende. You will pass from life to life eternal. Du kommer övergå från liv till evigt liv. Because of the victory that Christ has won for you. På grund av den seger som Kristus har vunnit för dig. And though we now wait in a world that still feels the weight of the spiritual battle and earthly sorrows. Och även om vi nu väntar i en värld där vi verkligen känner tyngden av det andliga kriget och den jordiska sorgen, Christ will have victory there as well. Så kommer Kristus ha seger där också. We can have certain, unfailing, unshakable hope in the victory that Christ alone has won. Vi kan vara förvissade det osvikliga, orubbliga hoppet i den seger som endast Kristus har vunnit. And so today, if you don't know Christ, så idag om du inte känner Kristus, I invite you to see the brokenness of the world around you. Så bjuder jag dig in att se hur trasig världen är runt omkring oss. Recognize the enemy that you cannot defeat. Att inse den fiende som du inte kan besegra. Sin and death. Synden och döden. You cannot defeat that enemy. Du kan inte besegra den fienden. No amount of good deeds can rescue you from the captivity of your heart to sin. Inga goda gärningar kan rädda dig från fångenskapen, från ditt hjärtas synd. But there is hope. Men det finns hopp. There is one who can set you free. Det finns en som kan sätta dig fri. Turn to the one who is victorious. Vänd dig till den som har segrat. Jesus Christ, the Son of God. Jesus Kristus, Guds son. He has done what we cannot do. Han har gjort det vi inte kan göra. Sin and death have been defeated. Synden och döden har blivit besegrade. There on the cross, he bore the full weight of sin. Där på korset så bar han den fulla vikten av all synd. And the shackles and chains that bound us to slavery to sin were broken. Och bojorna och kedjorna som band oss i syndens slaveri har blivit brutna. And 3 days later, he rose from the dead. Och efter 3 dagar senare så uppstod han från de döda. And death too was defeated. Och döden också blev besegrad. Confess your sins. Bekänn dina synder. And turn to Jesus. Och vänd dig till Jesus. The victorious Savior. Den segrande frälsaren. And today, if you know Christ, Och idag om du känner Kristus, I want to offer 3 things. så kommer jag erbjuda dig 3 saker. First, För det första we must confess our unbelief. så måste vi bekänna vår otro. We need to humble ourselves before God and confess our lack of faith. Vi måste ödmjuka oss själva inför Gud och bekänna vår avsaknad av tro. We live our lives unaware and at times even refusing to acknowledge him for who he is. Vi lever våra liv helt omedvetna och ibland till och med att vi vägrar att erkänna honom för den han är. Let us come to him Låt oss komma till honom and confess our unbelief. och bekänna vår otro. In Christ, he is faithful to forgive us our sins and cleanse us of all I unrighteousness. Kristus är han trofast att förlåta alla våra synder och rena oss från all orättfärdighet. Secondly, För det andra,
Pray with a wartime mentality. Be med en krigsmentalitet. Pray with a wartime mentality. Be med en krigsmentalitet. Confident in the victory that has been won. Förvissar i den seger som har blivit vunnen. Let's pray with boldness. Låt oss be med frimodighet. Let us pray with confidence. Låt oss be med tillförsikt. Let's pray that the gospel would go forth in Gothenburg and to the unreached corners of the earth. Låt oss be att evangeliet verkligen skulle gå ut här i Göteborg och till bland de onådda, till jordens yttersta gräns. Let's pray that the kingdom and will of God would be accomplished here on earth as it is in heaven. Låt oss be att Guds rike och hans vilja skulle få ske så som i himlen, så och på jorden. Let's pray for Ukraine. Låt oss be för Ukraina. Pray with the knowledge that your prayers are being used by the King of Kings. Att be med medvetenheten att våra böner används av konungarnas konung. And third and lastly, Och för det tredje och sista, let us experience the comfort of worshiping a sovereign and victorious Savior. låt oss få erfara trösten att få tillbe en suverän och segrande frälsare. Whether in times of peace or in times of war, Antingen i tider av fred eller tider av krig, our Savior reigns. så regerar vår frälsare. This is a great comfort to us. Detta är en stor tröst för oss. In just a moment, we will close by singing songs of praise together. Om en liten stund så kommer vi att avsluta med att sjunga sånger av tillbedjan tillsammans. Declaring God's sovereign power over all. Och förkunna Guds suveräna makt över allt. And the new song that we sang at the beginning of the service and are going to sing again now begin with these words. Och den nya sången som vi sjöng i början på mötet och ska sjunga nu igen, den börjar med dessa ord. Who else commands all the hosts of heaven? Vem förutom han befaller alla himlens härskaror? Who else could make every king bow down? Vem förutom han kan få alla kungar att böja sig? Who else can whisper and darkness trembles? Vem förutom han kan viska och få mörkret att darra? Only a holy God. Bara en helig Gud. Our holy God commands all. Vår helige Gud, han befaller allt. Every king, Varje kung, every ruler, varje regent, every autocrat and dictator, varje envåldshärskare och diktator, they will all bow down before our holy God. kommer alla få böja sig inför vår helige Gud. What comfort. Vilken tröst. He reigns. Han regerar. Let us allow these truths to permeate our hearts and minds as we declare his holiness together. Låt oss tillåta de här sanningarna att få genomtränga våra hjärtan och sinnen när vi förkunnar Herrens helighet tillsammans. Would you pray with me? Låt oss be tillsammans. Father, we want to see you as you are. Fader, vi vill se dig som du är. We want to worship you as a sovereign and holy God. Vi vill tillbe dig som en suverän och helig Gud. Allow these beautiful gospel truths to permeate our hearts and minds. Tillåt dessa evangeliesanningar att få genomtränga våra hjärtan och sinnen. And help us to worship you in spirit and in truth. Och hjälp oss att tillbe dig i ande och sanning. Let us be a people of prayer. Vi ber att vi skulle få vara ett folk av bön. In Jesus' name. I Jesu namn. Amen. Amen.